Hallå, hallå. Det är Karus här och välkomna till en mur video till. Och det är så att klockan är 12 minuter 17 och 17.00 skulle murröstningen vara klar. Så jag tänkte kolla igenom resultatet och ta fram ett resultat. Så Alex King röstar på mur nummer 3, Blue Love mur 4, Apelsinen. Wow, mitt stär i muret. Men jag röstar på mur 3. Johan, nummer 2. Adam, mur nummer 3. XD. Lars, mur nummer 4. Emmy, jag vet inte. Ja. Mur nummer 3. NRA Beauty. Nummer 3 eller 4. Otto, mur 4 ser mycket ut som den jag byggde, Carl, men snygg. Jag räknar det som en röst. Jalla jalla. Jag gillar mur 1 för den är fet och sen gillar jag mur 4 för den sticker ut för att den är gjord av trä. Johan, ettan var snyggast. Skateboarding 6. 4, 7, 3 och en räcker ut hunga smileys. Det ser man. Och jag har inte orkat räkna detta. Det gör jag när jag redigerar. Så ni ser säkert resultatet på skärmen just nu.